Rappare eller kriminell? Vill du ha laddje charger? Vi lever i en fet fucking film som The Marvel. Klockan har epilepsi, den vibrerar som en app. Du raderar, senta cash, inkassera, gå till centern och parkera, investera. Ja du, jag vet inte riktigt vad jag ska säga om det här. Jag hängde inte riktigt med den här textningen och det han sa. Det var lite så här, han pratade om ladd, men är det en elkabel? Men vad är det jag ser? Rinja boy, fet edit, hjärta, eldemoji. Ursäkta mig, men vem har du som profilbild? Det är ju för fan jag! Ursäkta mig här, unge man. Vad har du för profilbild? Du på halis nu, Rinja boy. I'm on to you. Det känns som att det är en ganska 50-50 chans på vad som är rätt och vad som kommer att vara fel. Så grikazo, grikazo. Jag säger att du är bara en rappare. Wrong.